Hur har det gått med filminspelningen? Det har gått bra. Mm. Jag tycker att vädret har jobbat på vår sida också. Idag ska man kunna önska sig några plusgrader. Alltså, eller inte plusgrader, utan lite varmare än det här. Ja. Men annars så mycket bra. Och det var tänkt, det var inskrivet i manus att det skulle vara snö idag. Ja, eftersom det är backhoppning så underlättar det om det är minus. Och så vi har varit lite nervösa för det var lite för varmt. Så vi har faktiskt ändrat plats på den här scenen. Den låg tidigare egentligen, inspelningsstan. Ja, här ser vi en massa folk i tält och med kameror. Och... ja. Hur går det till? En kortfattat. Vanlig inspelningsstan så kommer alla hit på plats. Mm. Och sen så går man igenom hur dagen kommer se ut och... ja, ungefär hur många bilder. Här är Vicky som är inspelningsledare. Hej. Hej. Hej, Vicky heter jag. Hej, Vicky. In charge. Ja. Som men gör en liten briefing. Så går vi igenom vad vi ska göra idag. Ja. Och sen så börjar alla komma på plats så småningom. Ja, skådespelare och sådär. Och så stod ni och repa här nu. Så det gör ni inför varje scen liksom. Ja, precis. Eller vi har repat de här tidigare. Ja. Men grejen är att nu är det några veckor sedan vi repar den här. Mm. Så att då putsar vi lite på det. Var kommer du ifrån då? Stockholm. Oj! Ja, precis. Och där tycker jag också du kan verkligen vara bara oj. Alltså att det är så här, oj vad jättekonstigt. Ja, jag är född i Helsingfors men mamma är svensk så vi flyttade hit när jag var i åtta. Ja just det, precis. Och här jag. Skulle jag bara lämna det. Ja precis, ja. Det här är viktigt att vi inte får någon information. För det har jag tänkt också att det här kanske är ändå att det kanske är så att du har flyttat hit. Senare. Det kanske var så att du och Laban träffade i Helsingfors. Hur mycket film kommer det ut av en inspelningsdag? Oh, det är inte många minuter. Ska vi säga 3-4 minuter kanske? Något sånt där. Är det väl? Något sånt. Och då är det ändå ganska mycket. Det är ju det som man inte förstår riktigt när man sitter där i biosalong. Nej, precis. Att, hur lång tid det tar att göra en scen. Och man måste ta den från så många olika vinklar och allting. Och det är ljus och det är... ja. Så två skådespelare... och äter sin lunch. Ja. Är det inte så glamoröst i filmbranschen? Det här är extra glamoröst för att det är varm macka. Vi brukar ju äta kalla smörgåsar. Hur har ni tyckt att inspelningstiden i Falun har varit? Har ni lärt er något om Falun? Och har ni sett något extra fint eller extra konstigt? Det är en underbar stad. En jättefin stad, Falun. Härliga människor har man ju mött. Mm. Jag har mött en massa härliga människor. Jag tycker när man går in i butik så biträderna pratar mycket. Och andra sidan har jag sett så väldigt lite för vi har bara jobbat. Ja. Men vi har jobbat på fina ställen, på biblioteket bland annat. Det var väldigt skojigt. Mm. Och gruvan, det var ju väldigt exotiskt. Har du varit nere där och filma? Inte nere. Nej. Ni gick runt än du och Gunilla Nyros. Vi har gått där omkring. Mm. Intressanta områden. Mm, ja. Men så har vi fått jättefina bilder också när det har varit en sån här morgondimma. Och där vid ån och jättefina bilder. Mm. Hur bra blir filmen då? Vad har ni för känsla? Man vet aldrig. Ingen aning. Man jobbar sitt bästa. Men det är ett fint manus i alla fall. Jättefint manus. Och Maria Blom är ju ett geni så vi hoppas ju. Nej, från Falun är det som är med i filmen? Eller från Dalarna liksom? Blir den väldigt... Känner man igen folk när man... Ja, det gör man. Alltså jag har... Först har jag ju castat, de flesta av de större rollerna är faktiskt från lite spritt sådär runt i Sverige eller Finland då som Maria är ifrån och sådär. Men sen så, alla roller som har varit lite mer, vad ska man säga, som jag har kunnat välja lite mer, då har jag ju valt folk härifrån. Så det är mycket folk från Dalateatern. De flesta har varit på inspelningsplats i mindre roller och... även lite andra lokala profiler. Sådär. Spännande. Ja. Och du berättade tidigare att ni har spelat in i 32 dagar totalt. Precis. Och det närmar sig slutet. Ja, sista dagen då. Och nu får vi se filmen på bio då. I januari 2014 tror jag det blir. Blir den så bra som du hade tänkt? Det hoppas jag. Det ska bli väldigt spännande att sätta sig i klippningen sen och kolla vad som är. Sitter du och klipper mycket själv eller lämnar du över? Jag sitter med en klippare. Ja. Jag kan inte utrustningen utan hon sitter nu och grovklipper allting. Så ja. Vi har också fått, det har kunnat vara så här, vi har saknat en bild och då kan vi passa på att ta den medan den är på plats. Ja. Klart slut.